alldeles strax. Då sätter vi igång. Igår så var ju ämnet säkerhetspolitik och hur vårt närområde hamnat i fokus för rätt många nationer med stormaktsintressen, eller stormaktsambitioner. Idag så ska vi tala om totalförsvarsbeslutet som ju tas i höst. Och redan nästa vecka så sätter sig den speciella analysgrupp som försvarsministern inbjudet till och som ska då försöka få ordning på siffrorna. I mars så kommer ju 20 av de 20 berörda myndigheters förslag på hur civilförsvaret ska byggas upp. Allt från el och vatten och telekom och transporter och livsmedel. Och de ska också göra beräkningar på kostnaderna för att stärka den civila beredskapen. Det blir också ett, som jag hoppas, ett högintressant seminarium eftermiddagen som jag återkommer till. Men var beredda på att ni kämpar och jobbar och sitter och är uppmärksamma idag ända till klockan 20 med min middagspaus emellan. För er som är nya och som inte hörde igår, först välkomna. Det här är den bästa reservutgången. Den går rakt ut på backen. Och vi samlas vid ICA. Man kan komma ut här bakom mig och man kan komma ut där uppe. Och ni som vill twittra om den här konferensen, då är det hashtag FOFRK, Folk och Försvar, Rikskonferensen. Och nu sätter vi igång och då ska jag be att få hälsa försvarsminister Peter Hulting upp på scenen. Och medan du kommer upp så vill jag påminna om att efter försvarsministerns anförande så är det fritt fram att ställa frågor via den mikrofonen som står där borta. Och jag hoppas att du vill svara. Välkommen. Ers kungliga höghet, mina damer och herrar. Ungefär 70 svenska soldater och officerare tjänstgör i Irak som en del av den globala koalitionen mot Daesh. Under de senaste dagarna har deras situation varit extra turbulent med anledning av de ökade spänningarna mellan USA och Iran. Jag har vid två tillfällen haft direkt kontakt med förbandet för att få prata med dem direkt och höra deras bedömning av läget. Jag har satt stort värde på det. Jag vill passa på att uttrycka min tacksamhet för deras tjänstgöring för Iraks och vår allas säkerhet. På samma sätt vill jag uttrycka mitt tack till de som tjänstgör i Mali, i Afghanistan och som på andra sätt tjänstgör i uniform runt om i världen. Ni bidrar till säkerhet i de länder ni verkar, men också till säkerheten här hemma. Tack! Vi lever i en tid av snabba förändringar. Grundläggande normer och gemensamma åtaganden kring mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstatens principer utmanas i allt högre utsträckning. Fokus skiftar snabbt i ett svårförutsägbart internationellt och nationellt landskap. Vi ser starka politiska spänningar i hela västvärlden och det är ständigt medvetna försök att underminera våra samhällen. Samhällets demokratiska strukturer och öppenhet utnyttjas medvetet, systematiskt och skamligt. Ett flagrant exempel på en operation som syftade till underminering och förvirring var det som ägde rum i samband med försöket att mörda den tidigare underrättelseofficeren Sergej Skripal med nervgift i Salisbury 2018. Efter att ha gjort gällande att man förstört sina kemiska vapen 2017 pekade Ryssland ut ett antal länder, däribland Sverige, som en av de mest sannolika källorna till det gift som används. Ryssland har konsekvent försökt att förneka och misstänkliggöra alla anklagelser om att man använt giftet och genomfört attacken i Salisbury. De har försökt att peka ut andra länder som tänkbara källor till det aktuella giftet som ett av många sätt att
desinformera, underminera och så tvivel om händelsen. Det har handlat om en klassisk påverkans- och desinformationsoperation syftande till att dölja och skapa förvirring. Glöm inte detta. Detta är bara en av en stor mängd operationer som pågår. Med det här sagt så är det också viktigt att poängtera att vår politik gentemot Ryssland har två spår. Vi står upp för EU:s sanktioner. Vi markerar mot beteenden som vi finner oacceptabla. Vi markerar mot brott mot den internationella rätten och lagstiftningen. Men vi, liksom EU, har kontakter och vi har dialog med Ryssland och det ryska samhället. Vi stödjer det ryska civilsamhället, strävar efter mellanfolkliga kontakter och vi har konkret samarbete i bland annat Östersjöstaternas råd, i Barentsrådet och i Arktiska rådet. Det är möjligt att samarbeta där det finns gemensamma intressen. Regeringar i demokratiska och öppna samhällen varken vill, kan eller agerar på samma sätt som auktoritära regimer. Men det är inte detsamma som att vi ska stå handfallna när vi ser påverkansoperationer, när vi ser systematisk desinformation och när vi ser att man försöker underminera vårt samhälle. Vi bör agera på följande sätt. 1. Vi måste inse att vi befinner oss mitt i en situation där vi tillsammans med andra demokratier och demokratiska krafter i stort sett dagligen utsätts för desinformationsattacker, påverkansoperationer från såväl statliga som icke-statliga aktörer. Vi måste våga inse att det finns de som vill våra öppna och demokratiska samhällen illa. 2. Vi måste stärka allmänhetens kritiska tänkande och medvetande grad genom debatt och kunskapsspridning. Samtidigt måste vi bli bättre på att göra det tydligt när vi utsätts för eller utnyttjas i påverkansoperationer. 3. Vi måste förstärka vår gemensamma förmåga att följa denna typ av aktiviteter och kunna bemöta dem. Som statsministern utlovade på denna konferens för 2 år sedan ska en myndighet för psykologiskt försvar inrättas under denna mandatperiod. 4. Vi måste utveckla det internationella samarbetet för att möta den här typen av utmaningar. Det kan ske inom ramen för bland annat hybridcentret i Helsingfors, cybercentret i Tallinn och centret för strategisk kommunikation i Riga. Dessutom har medlemsstaterna inom EU utvecklat samarbetet kring dessa frågor och samarbetet mellan EU och NATO utvecklas mycket tydligt kring detta. Viktigast är att våga inse att vi står inför en konfrontation mellan krafter som förespråkar öppna och demokratiska samhällen och sådana krafter som vill driva mot en mer auktoritär riktning. Och den här kraftmätningen, den finns såväl i det internationella spektrat som emellan länder emellan som inom alla våra länder. Således handlar det om att 1. Värna demokratin, men också om att bekämpa och minska klyftor inom Sverige, både ekonomiskt, socialt och regionalt. Jämlika samhällen ger ökad motståndskraft mot auktoritära rörelser och mot en sån samhällsutveckling. Det säkerhetspolitiska läget i vår del av Europa har försämrats över tid. Oförutsägbarheten har också ökat. Som utrikesministern konstaterade igår måste vi se att vi inte kan utesluta ett väpnat angrepp eller användandet av militära maktmedel mot Sverige. Den ryska aggressionen i Georgien och Ukraina visar en rysk beredskap att använda militära medel för att nå politiska mål och därmed en vilja att utmana den europeiska säkerhetsordningen. Därför är det viktigt att upprätthålla EU-sanktionerna som riktats mot Ryssland som en följd av agerandet i Krim och mot Ukraina. På den punkten går det inte att kompromissa. För Sverige och andra mindre stater är det viktigt och nödvändigt att stå upp för alla nationers rätt att självständigt göra sina säkerhetspolitiska val. Vi kan aldrig acceptera inskränkningar i mindre staters suveränitet och frihet.
Ingen stat har rätt till intressesfärer. Ingen stat har rätt att dominera över den andra. Det är avgörande i alla lägen att kräva respekt för FN-stadgans principer om nationernas suveränitet. Jag vill också säga någonting om kärnvapen. Vi ser en oroande utveckling där ingångna avtal bryts, där länder rustar upp sina arsenaler och där man i retoriken talar om användandet av kärnvapen som ett faktiskt handlingsalternativ. Det finns många exempel på den här utvecklingen som gör världen farligare. Avstegen från det kärntekniska avtalet med Iran, utvecklingen på den koreanska halvön, spänningar mellan Indien och Pakistan. Och i vårt närområde har vi under det senaste decenniet kunnat se hur Ryssland utökat sina övningar på ett sådant sätt att den ryska kärnvapenförmågan tydligt ska framgå. Det är en kraftfull säkerhetspolitisk signal från rysk sida. I oktober förra året genomförde Ryssland vad som framstår som den största kärnvapenövningen sedan 1991, Grom 2019. Övningen omfattade ett eskalerande scenario som avslutades med ett ryskt kärnvapenanfall. Syftet var att öva förmågan att sätta in och använda strategiska styrkor för att möta aggression. Så här ser det ut i vår nära omgivning. Och vi ska ha klart för oss det när vi för debatten om kärnvapen. Kärnvapen finns alltså i vår absoluta närhet och för Sverige är det viktigt att kärnvapenupprustningen bryts. Samtidigt med en allt mer högljudd kärnvapenretorik och en intensifierad övningsverksamhet med kärnvapen finns tecken på att de internationella regimerna för rustningskontroll och nedrustning utmanas och försvagas. Som en direkt följd av ryska avtalsbrott valde USA förra året att lämna INF-avtalet, vilket vi från svensk sida uppfattar som väldigt olyckligt. För små stater är det viktigt att upprätthålla den norm- och regelbaserade internationella ordningen. Därför är det viktigt för Sverige att Ryssland och USA kommer överens om en förlängning av New START-avtalet, liksom att avtalet om Open Skies upprätthålls och följs. Regeringen har även förhoppningar att årets översynskonferens av icke-spridningsavtalet NPT ska leda till konkreta resultat. Utvecklingen i vår omvärld och inte minst vårt närområde visar på vikten av att vårda och fördjupa våra internationella samarbeten. Det svensk-finska försvarssamarbetet har en särställning i våra respektive länders säkerhetspolitik och därmed ett särskilt djup betydelse. Som bekant sträcker det sig bortom fredstida förhållanden och innehåller operativ planering. Det är ett långtgående steg från två militärt alliansfria stater. Men det handlar om att tillsammans bidra till fred och stabilitet i vår del av Europa. Under innevarande år kommer regeringen att lägga fram en proposition som öppnar för att snabbare kunna ge stöd och hjälp till Finland i en kritisk situation. Motsvarande lagstiftning finns redan på finsk sida. Just detta är ett stort och viktigt steg i vårt samarbete och bygger på gemensamma intressen och förtroende. Igår så talade Norges förre ÖB Sverre Diesen här om behovet av trilateralt samarbete mellan Norge, Sverige och Finland kring säkerheten i Skandinavien. Han har helt rätt och i augusti så deltog jag i ett möte lett av den finske presidenten, där Norge, Sverige och Danmarks statsministrar, försvarsministrar och inrikesministrar deltog. Och det pågår idag ett intensivt arbete mellan våra respektive departement för att hitta former och vägar framåt för att fördjupa detta samarbete mellan dessa länder. Vårt medlemskap i EU, partnerskapet med NATO, det nordiska försvarssamarbetet, samarbetet med de baltiska staterna, Polen, Tyskland, Storbritannien, Nederländerna, den transatlantiska länken till USA är avgörande för Sveriges säkerhet och för stabiliteten och freden i vår del av Europa.
Samarbetet skapar gemensam styrka, höjer tröskeln och förebygger äventyrligheter och kriser. Det arbete som gjorts de senaste åren gör att vi är betydligt starkare idag tillsammans än vad vi var i oktober 2014. Att förstärka och fördjupa dessa samarbeten är ett grundfundament i den här regeringens försvars- och säkerhetspolitik. Dessa samarbeten är avgörande för Sveriges säkerhet och får, vilket jag tidigare sagt i just denna talarstol, inte rubbas. Även vår nationella försvarsförmåga är idag starkare än den var i oktober 2014. Krigsdugligheten har förbättrats. Vi har fler personer i grundutbildning och de grundläggande officersutbildningarna. Förbanden fungerar bättre och utvecklas allt mer mot att lösa nationella huvuduppgifter. Värnplikten är återaktiverad. Ett mycket strategiskt och viktigt beslut. Från 2016 till och med år har nivån på anslagen till det militära försvaret ökat med 10,5 miljarder. Det är en ökning på nästan 25%. Det är totalt 33 miljarder kronor som tillförts det militära försvaret under perioden har gett resultat. Det har stärkt andan i försvarsmakten. Det har stärkt förtroendet för verksamheten. Det har stärkt förtroendet hos våra samarbetspartner. Det har noterats av de som bör notera detta. Men vi är långt ifrån färdiga. Sverige behöver fortsätta stärka den nationella försvarsförmågan. Socialdemokraterna, Centerpartiet, Miljöpartiet, Liberalerna är överens om att nivån på anslagen till det militära försvaret successivt ska öka med 25 miljarder kronor under åren 2021-2025. Det är en ökning med 40% i nivå. Det garanterar en fortsatt militär förmågeökning. Totalt kommer 75 miljarder kronor att tillföras till militära försvaret under perioden. Det här är en mycket stor satsning som saknar motsvarighet sedan 1950-talets början. Som alla bör förstå så är ökningen av ett sådant förslag att plattformen inför framtiden är rejäl och stark. Och jag tänker inte föra någon polariserande debatt och jag tänker inte recensera andra. Utan jag konstaterar bara att vi har ett jobb att göra. Och är vi då konstruktiva, då kan vi lösa den uppgiften på ett bra sätt. Jag tror det räcker så idag på den punkten. Vi går snart in i ett skede med diskussioner och förhandlingar mellan de politiska partierna. Inför den kommande processen så vill jag göra några markeringar om regeringens ståndpunkter. Och de har också förankring i Försvarsberedningens rapport. Försvarsmaktens numerär ska öka. Särskilt gäller detta armén som måste bli större. Som jag tidigare sagt på just den här scenen så är kvantitet också kvalitet. För att öka uthålligheten måste vi bli fler. Det innebär att antalet värnpliktiga måste öka. Vi ska gå mot att 8000 värnpliktiga utbildas årligen senast 2025. Armén måste inte bara bli större. Den måste också utvecklas mot nya uppgifter. Förmågan att verka i brigad måste fortsätta förstärkas och vi måste påbörja utvecklingen att även kunna leda på divisionsnivå. För att mer effektivt kunna producera inte minst arméförband måste ett fungerande system för förbandsomsättning utvecklas och värnpliktiga befälskategorier återinföras. Ett jägarregemente ska öppnas i Arvidsjaur.
Satsningen på Gotland måste fortsätta och förstärkas med såväl luftvärn som artilleri, underhåll och logistik samt ledningsresurser. Vidare är det nödvändigt att värnpliktsutbildning påbörjas på Gotland. Försvaret av Mälardalen och Göteborg måste stärkas. Försvaret av såväl huvudstadsområdet som Nordens största hamn är centralt. Det innebär bland annat att ett amfibieregemente bör öppnas i Göteborg under perioden, att vi etablerar en flygflottilj i Uppsala och att en stridsgrupp etableras för försvaret av Mälardalen. Marinen och flygets långsiktiga förmågeökning ska säkras. Vi ska bli bättre i alla stridskrafter och försvarsgrenar. Det innebär bland annat fortsatta investeringar i stridsflyg och ubåtar. Både marinen och flygvapnet måste utvecklas så att vår territoriella integritet och nationella självbestämmande kan hävdas i fred, kris och krig. Och det innebär en fortsatt utveckling av förmågan att möta ett väpnat angrepp. Förmågan att möta ett väpnat angrepp måste vara den dimensionerande uppgiften, inte bara för Försvarsmakten, utan för hela totalförsvaret. Vi ska försvara Sverige på land, i luften och på havet, vilket kräver att vår militära förmåga måste utvecklas i en operativ balans och helhet. Och det kräver även ett väl utvecklat civilt försvar, vilket inrikesministern kommer att tala om imorgon. I det fortsatta arbetet med att ta fram en försvarsproposition kommer mängder av ställningstaganden att behöva göras. Det handlar om ekonomin, det handlar om beställningar, organisatoriska avvägningar, allsköns realiteter kommer att behöva hanteras. Syftet är naturligtvis att få så mycket militär förmåga som möjligt för de medel som avdelas. Under den period som har varit har vi löpande behövt omförhandla och tillföra medel. Så vill vi inte ha det i fortsättningen. Regeringens ingång är att det inte ska ske några omförhandlingar under den kommande perioden, utan att den uppgörelse som görs, det är den som gäller. Grunden för det fortsatta arbetet är självklart. Det är Försvarsberedningens rapport som är grunden. Helheten i beredningens förslag ska genomföras på ett sätt som ryms inom den överenskomna ekonomiska ramen. Propositionen ska i sina bedömningar bygga på militärstrategiska perspektiv och överväganden. Om så inte sker är risken uppenbar för att medel inte används till huvudsyftet, det vill säga att öka den militära förmågan. För Sveriges trygghet, för solidaritet med våra samarbetspartner, för stabiliteten i vårt närområde, för den långsiktiga freden och respekten för varje nations rätt till självbestämmande är det nödvändigt att vi står fast vid våra grundläggande utvecklingslinjer. Ett, höjd nationell förmåga som en tyngdpunkt i totalförsvaret. Två, fortsatt fördjupning av våra internationella samarbeten som är en viktig del av säkerhetsarkitekturen i Europa. Detta skapar styrka, vilket banar väg för fred och stabilitet. Tack för att ni lyssnar. Och det finns alltså, nu ser ni Lina upp redan, det finns i programmet om ni tittar frågetecken efter de talare där vi har gett utrymme just för den här typen av delaktighet från publiken. Jag börjar bara med två frågor till dig Peter. Du nämnde Sverre Diesens tal igår och samarbetet också med Norge. Finns det någonting i Norges medlemskap i NATO som hindrar att Norge kommer lika nära som Finland och Sverige har gjort? Jag tycker man ska bygga på en bilateral relation till Norge. Eventuellt också en trilateral. Finland, Sverige, Norge.
Vi övar idag veckovis cross-border training, flygvapen exempelvis. De deltog med en hel brigad i vår stora övning Nordanvind. Jag tycker vi ska titta på och stegvis utveckla samarbetet med Norge. Och där är ju då naturligtvis också modellen i förhållande till Finland intressant att ha med. Jag ser inte att Norges medlemskap i NATO ska utgöra ett hinder. Norge har valt sin säkerhetspolitiska doktrin. Vi har valt våran. Men man kan samarbeta ändå och göra det här komplementärt. Du sa också att armén måste bli större. Hur ser du på uppgifterna som framförallt Dagens Nyheter har presenterat att bara hälften av försvarsberedningsförslag kan vara genomförda 2025 och det handlar framförallt om armén som man skjuter på framtiden enligt ÖBs analys? Det vi ska göra nu det är att gå igenom det här och analysera. Finns det dubbelbudgeteringar mellan i Försvarsmaktens sätt att beräkna eller i Försvarsberedningens beräkningar? Hur ser Försvarsberedningens förslag ut i detalj kontra Försvarsmaktens analys? Gå igenom det här nu så att alla har en likvärdig position att utgå från inför ett kommande propositionsarbete. Det är det första vi ska göra. Sen får man då börja jobba med propositionen och sen får vi ge svar på alla de här frågorna, exakt vad pengar räcker till i det ena och det andra och hur den exakta helheten ser ut när det jobbet är klart. Det här är alltså en löpande process där man måste ha förståelse för det. Vi är i början på den processen nu där Försvarsberedningen har lagt en grund, där Försvarsmaktens input är mycket viktig, där FNVs input är mycket viktig. Det här handlar om att få fram ett sånt bra förslag som möjligt så vi undviker underfinansiering. Men inser man inte att detta jobb behöver göras, då menar jag på att då befinner man sig på fel sida om verkligheten. Du sa att vi har ett jobb att göra. Ja. Men är det för dig acceptabelt att de nya förband som är planerade för armén skjuts till efter 2026? För mig är det en väldigt stark plattform att utgå ifrån att man har 25 miljarder. När hade vi det sist för en försvarssatsning? Det blir en debatt som ungefär låter som att de pengar som nu ligger på bordet inte räcker till någonting. Eller att det är någon sorts minusposter vi hanterar. Vi ska alltså hantera det största tillskottet sedan 50-talets början. Sen är det klart, och det är naturligt. Jag menar, alla som jobbar med sånt här inom försvarsmakt, de vet att de här processerna måste genomföras för att få en realism, så realistiskt förslag som möjligt. Men för mig står det ändå, ser det ut som att både försvarsberedningen och faktiskt du har en större prioritering av en snabbare utbyggnad av armén än vad försvarsmakten har gjort. Skulle aldrig falla mig in att inleda någon sorts polarisering gentemot det ena eller det andra. Vi har ett utmärkt samarbete med försvarsmakten, med ÖB. Och ett bra informationsutbyte. Och de kommer också att delta på ett konstruktivt sätt i den kommande processen. Och det tjänar inget syfte att försöka bygga murar mellan departementet och försvarsmakten. Eller mellan riksdagen och försvarsmakten. För i slutändan sitter vi alla i samma båt. Och vi måste ha det här och gå åt rätt håll. Tack för det. Skulle jag vilja att ni presenterar er och håller korta frågor. Tack. Anneli Börjesson heter jag, är ordförande i Svenska FN-förbundet. Försvarsministern inledde ju här med att tacka de svenskar som tjänstgör ute i världen. Sedan Dag Hammarskjöld startade FNs fredsfrämjande insats 1956 så har ingen svensk regering i genomsnitt bidragit med så lite militär personal i fredsinsatser som nu. Har internationell säkerhet och solidaritet blivit mindre viktigt? Jag undrar hur du resonerar kring detta och även om vi kan hoppas på en återgång mot tidigare nivåer. Tack. Varje tid har sina nivåer och sina lösningar. Vi bidrog med 250 soldater i MINUSMA med unik kompetens till den FN-operationen. Underrättelsekompetensen. Jag har talat med
ansvarig på FN ett otal gånger om just detta, om hur viktigt det var att Sverige gjorde detta. Vi har fört resonemang med FN om hur viktigt det är att länder med en utvecklad försvarsmakt också tar ansvar i internationella operationer. Och idag är det så att Sverige har ledarskapet också för MINUSMA. Så att vi bidrar på ett tydligt och påtagligt sätt. Sen är det klart att det finns olika typer av operationer. Det har varit nödvändigt att vara i Afghanistan. Det är nödvändigt att vara med i kampen mot Daesh i Irak, även om det inte är FN-operationer. Men det är också internationella missioner som bidrar till stabilitet och säkerhet och som bygger på folkrättsliga mandat. Och vad vi måste göra det är att se hela bredden i detta. Sverige gör åtagandet och vi är beredda att fortsätta göra åtaganden både i FN-operationer men också i andra operationer som har folkrättslig grund. Tack. Tack. Då är nästa frågeställare. Hej, Agnes Hellström heter jag, ordförande för Svenska Freds. Tack för ett intressant föredrag om några av de säkerhetsutmaningar vi står inför. Klimatförändringarna är ju ett av de mest akuta säkerhetshoten just nu som engagerar många. Och regeringens uttalade storsatsning på klimat och miljö återspeglas dessvärre inte i ekonomiska prioriteringar. Budgeten inför 2020 är ju budget för klimat för militärt försvar mer än 5 gånger så stor som miljöbudgeten. Så jag skulle vilja fråga hur du ser på klimatförändringarna som en säkerhetsfråga och hur den berör Sverige och världen. Arbetet med klimatfrågan måste ske i enskilda företag, enskilda kommuner, i statliga myndigheter, i statliga företag. Måste ske nationellt och internationellt med en bredd där man inte kan liksom se det bara till att nu har vi en budgetpost som är exakt på den här storleken, utan det är bredden i den samlade samhällsinsatsen som måste bedömas. Och Sverige är ett land som går i spetsen när det gäller de sakerna, till och med när det gäller att förbättra produktionsprocesser inom den tunga basindustrin. Så att Sverige gör väldigt mycket när det gäller miljöfrågan och vi aktivt arbetar för att få ner utsläppen. Vi tycker också att det är oerhört viktigt att man står upp för de internationella klimatavtalen och förneka den klimatförändring som har skett. Det tycker jag är både det är rent ut sagt märkligt och oerhört tondövt. Så att vi är nog överens om att vi måste jobba intensivt med klimatfrågan. Tack. Det sista frågeställaren. Hej, tack så mycket. Josefin Lind heter jag. Jag är generalsekreterare för Svenska Läkare mot Kärnvapen och styrelseledamot i ICAN. Jag uppskattar försvarsministerns anförande om kärnvapen och den ökade retoriken. Och jag undrar, för i höstas i FN och under den förberedande kommittén inför NPT i våras kunde vi konstatera att kärnvapenstaterna vägrar att gå med på tidigare åtaganden. Och inte minst vad det gäller nedrustning. Och flera kärnvapenstater som är samarbetspartner till Sverige vill idag villkora sina förpliktelser inom NPT och menar att omvärldsläget måste förbättras innan nedrustning kan ske. Och hur ser du på kärnvapenstaternas agerande inom NPT och visar inte detta att något ytterligare så som FN:s kärnvapenförbud behövs för att motverka den här kärnvapenretoriken? Delar inte den uppfattningen. Det är så att kärnvapenmakterna måste vara med om det är så att det ska ske någonting i realiteten. Om de inte är med och man ställer sig sidan av de avtal som kärnvapenstaterna själva är med i, ja då kommer inte effekten att finnas. Så att vi har valt att försöka nu jobba inför den översynskonferens när det gäller NPT som är planerad. Och där tog Margot Wallström väldigt bra initiativ. De samlade olika länder för förberedande diskussioner. Så vad vi gör är att vi väljer att jobba inom ramen för de avtal som är. Och det är ju klart att det gäller att påverka då olika beslutsfattare och länder. Man kan ju ändra sig också och ha andra ståndpunkter. Men här gäller det ju att driva på nu och se till att man gör ett seriöst arbete. Och det Margot tog initiativ till är någonting jag helt står bakom och tycker är väldigt viktigt. Och vad jag vill också belysa i mitt anförande är faktiskt att vi har kärnvapenproblematiken rätt så nära våra gränser. Tack frågeställarna och tack väldigt mycket försvarsministern. Tack.
Nu ska vi samla försvarsutskottet på scen och vi har delat upp dem i två delar. Alla partier finns representerade och vi har också sagt att de första fyra ska fokusera på det civila försvaret och de nästa fyra på det militära. Och den del som vi då har delat upp det är Pål Jonsson, ordförande i försvarsutskottet, moderat. Välkommen. Daniel Bäckström, Centern. Hanna Gunnarsson, Vänstern. Och Janine Alm Eriksson som står på hand från Miljöpartiet. Och vi har bett er att förbereda ett kortare inlägg vardera, lite för att klargöra prioriteringar som ni önskar ur det nya civilförsvaret. Varsågoda. Då ska vi se vem ska börja. Jag börjar närmast mig, Janine. Tack så mycket. Ja, vi tycker från Miljöpartiets håll att det är väldigt bra att vi nu får också ett ökat fokus på det civila försvaret. För det är ju grunden för att bygga hela samhället mer motståndskraftigt. Vi måste ju klara inte bara krig utan också kris. Det blir ju allt viktigare och det ser vi. Jag tänkte utgå ifrån tre ord för att sammanfatta. Det är ju ett väldigt brett område eftersom det spänner över hela samhället. Men tillsammans tror jag är ett av de allra viktigaste orden när vi pratar om det här. Utan ett starkt och motståndskraftigt samhälle så kan vi ju inte heller få den kraft i militären som kanske kommer att behövas. Vi måste få hela samhället och alla aktörerna att känna sig både att det är en prioriterad uppgift men också att man kan ha en egen delaktighet. Det är ju ända ifrån samhällets alla institutioner såsom staten och kommuner och regioner men också myndigheterna och inte minst näringslivet. Jag ser väldigt mycket fram emot det som kommer både idag och imorgon när vi kommer fortsätta prata om de här frågorna. För det är ju viktigt att alla ser sin del för att vi ska kunna göra det här på ett bra sätt. Samhället har ju förändrats otroligt mycket de senaste åren när det gäller sådana saker som är grundläggande för att vi ska kunna ha en ordentlig motståndskraft. Det är ju systemen som gäller energi och logistik och telekommunikation. Det är ju livsmedelsförsörjning. Och där ser vi ju att vi behöver verkligen använda alla resurser i det svenska samhället. Vi måste se svensk landsbygd, svenskt jordbruk, svenskt skogsbruk som väldigt viktiga tillgångar i det här arbetet. Så tillsammans är ett väldigt viktigt ledord. Det andra är ju att vi nu också måste prioritera resurser. Prioritera resurser för att kunna bygga det här tillsammanskapet. Men också naturligtvis de ekonomiska resurserna för att vi ska kunna göra de åtgärder som också behövs för att kunna stärka oss. Det tredje är att det här behöver ju göras hellre förr än senare. För de kriserna som vi ser, de är ju redan här. Vi har ju klimatkrisen som resulterar i bränder, inte bara i Australien utan också här vid flera tillfällen. Och stormar som har ställt till det ordentligt. Dels måste vi ju minska de negativa effekterna som sker direkt här och nu, men vi måste ju också tänka på att när vi utsätts för en kris av klimatrelaterad karaktär så blir ju det också ett tillfälle där andra som vill destabilisera och ha andra inriktningar för vårt samhälle kan passa på att ta tillfället i akt. Därför ser vi också att desinformation är ju en av de viktiga sakerna nu att hantera också. Vi ser ju hur man använder tillfället och man destabiliserar och undergräver förtroendet för våra gemensamma institutioner. Och det är ju otroligt farligt för att vi ska kunna fortsätta ha ett starkt samhälle som känner just tillsammanskap och delaktighet. Så det här som försvarsministern också pratade om, det psykologiska försvaret, det är en otroligt viktig del som vi ser att vi behöver stärka. Men också mot cyberattacker som ju är en annan form men också väldigt riktad för att vi ska dels samhällsviktiga saker ska slå ut men också skapa osäkerhet i en tid när vi behöver stå tillsammans. Så det är våra tre, mycket korta. Det finns ju väldigt mycket mer man skulle vilja säga. Men prioriteringar i det här fortsatta arbetet framåt med det civila försvaret. Tack. Mm. Ordförande i försvarsutskottet, Moderaterna ordet. Tack så mycket. Ett starkare totalförsvar kräver både ett fungerande militärt och civilt försvar. Och till hösten ska vi fatta ett nytt försvarsbeslut, ett totalförsvarsbeslut.
Jag känner en genuin oro nu att vi inte går i takt mellan det civila och det militära och att många av de förslag som ligger på det civila delen inte utvecklas i samma takt. Och det känner jag en genuin oro för. Jag tycker faktiskt inte att regeringen gör sitt arbete när det kommer till att utveckla det civila försvaret. Jag tycker det finns två problem som man bör ta fasta på som är viktiga. För det första så väljer regeringen ibland att inte genomföra förslag som försvarsberedningen har föreslagit. Försvarsberedningen har föreslagit att man ska ha totalförsvarsdepartement. Jag har noterat regeringen inte agerat på det. Jag noterar att riksdagen har tillkännagett att vi ska ha ett nationellt säkerhetsråd. Regeringen har med en krisledande funktion som heller inte regeringen har agerat på. Det andra problemet kopplat till det civila försvarets utveckling det är att många av de här frågorna som är väldigt viktiga ligger nu under utredningar som blir försenade. Det handlar om samverkan med det civila och det privata bland annat och även utformningen utav det långsiktiga civila försvaret. Och det är ju problematiskt att vi inte kommer att ha tillräckligt bra underlag uppfattar jag på. Tredje punkten som är en utmaning på det civila försvaret och det handlar om pengarna som Janine pratade på förut. Och då är det ju så här att myndigheterna ska komma in med sitt underlag då den 1 mars. De behöver ha en signal på att politiken är villiga att satsa medel. Vi har börjat vår trappa på att investera i det civila försvaret. Vi lägger ungefär 600 miljoner under de kommande åren. Jag noterar att regeringen i sin budgettrappa lägger sina satsningar väldigt sent. Myndigheterna måste ha en tydlig signal om att politiken faktiskt lever upp till de ekonomiska åtagandena. Låt mig avslutningsvis tre punkter som jag tror är viktiga för det civila försvaret framöver. För det första så måste vi ha tydliga ledningsfrågor och sektorsansvarsfrågor på plats. Det är mycket viktigt nu att vi faktiskt genomför försvarsberedningens förslag i dess helhet så som utformat. Det är liksom A och O på det. För det andra så är det väldigt viktigt också att vi får en mycket tydligare signal om hur vi ska hantera rågången mellan det privata och det offentliga. Idag är en stor del av den samhällsviktiga verksamheten den utförs av privata aktörer och vi har inte hittat det gränssnittet mellan privata och offentliga. Sista punkten som jag vill ta upp som jag tycker är väldigt angelägen och nu står vi inför en resa där 290 kommuner, där 21 regioner, 47 bevakningsmyndigheter inom totalförsvaret ska bygga upp ett skalskydd igen. Det blir oerhört viktigt och det sa även Säpochefen förtjänstfullt tyckte jag om vikten av säkerhetsskyddsarbete framöver. Vi måste kunna bevara och skydda våra hemligheter. Sista punkten kopplat också till säkerhetsskydd, det handlar om cyberförsvaret. Där har vi också en viktig fråga som Moderaterna kommer att prioritera. Och här har vi ju haft ett växande gap under lång tid mellan digitaliseringen och säkerhetsåtgärderna. Slut. Tack så mycket. Då är det Hanna Gunnarsson från Vänsterpartiet. Tack. Jag har också några punkter som jag vill att regeringen tar med sig i det kommande arbetet. Och det första såklart är ju klimatfrågan. Vi följer bränderna i Australien. Jag kommer från Skåne. Vi har orter som ligger under havsnivån. Vi vet att klimatförändringarna händer. Vi behöver fundera på hur vi underlättar Försvarsmaktens stöd till samhället i de här frågorna. Vi behöver fundera på hur vi stärker krisberedskapen hos befolkningen när det händer grejer som man själv måste känna sig lite tryggare. Det här handlar ju om både samhällets funktioner och om den enskilda människans säkerhet faktiskt när det brinner eller när det stormar eller när vi får översvämningar. Det andra handlar om välfärden. Och det är ju en klassisk fråga för mig som vänsterpartist att ta upp. Vi ser ute i kommuner och regioner idag att man klarar inte välfärden så som det ser ut idag i ett normalläge utan att vi har kriser. Vi behöver verkligen fundera på hur vi ser till att vi har en sjukvård som fungerar, att vi har en äldreomsorg som klarar av det uppdraget som de har, förskolor som klarar att ta hand om barnen även under kriser. Vi behöver se till att de totalförsvarsövningar som vi har det kommande året plockas in i de besluten som sen kommer i slutet av det här året eller början av nästa. Jag tänker också på det som försvarsminister faktiskt tog upp väldigt bra nu, det här med propaganda och påverkan. Vi har stora problem med desinformation i framförallt sociala medier. Vi ser att det är lätt för någon att sprida information som inte är sann och sen göra befolkningen inte har en korrekt uppfattning om hur samhället faktiskt ser ut. Vi behöver myndigheter och organisationer som kan bemöta med fakta på ett korrekt och bra sätt.
Och min sista konkreta punkt är att vi måste fundera på rekryteringen till de här väldigt samhällsviktiga funktionerna. Jag tänker på räddningstjänst till exempel som kommunerna just ska rekrytera till. Jag tänker på hur vi får in frivilliga till de frivilliga försvarsorganisationerna till exempel, eller till Röda Korset och många av de andra stora viktiga civilsamhällesorganisationerna där vi har människor som vill vara med och hjälpa till och som behöver kunna få en högre kunskapsnivå och kan öva för att sen kunna vara med och stärka samhället på ett bra sätt. Det är de punkterna som jag vill att regeringen tar med sig i det här arbetet. Då går ordet till Daniel Bäckström från Centern. Varmt tack. Och det har varit ett händelserikt år om vi ser tillbaka på både försvarsberedningens arbete och de förhandlingar vi har fört för att kunna lägga grunden för ett kommande oerhört viktigt och starkt totalförsvarsbeslut. Att ha fått fram pengarna till den militära delen känns väldigt viktigt. Men nu återstår att också förhandla om pengarna till det civila försvaret. Det militära är helt beroende av ett starkt civilt försvar. Det här är en ömsesidighet som vi måste se vikten av. Och också inse vikten av att totalförsvarsperspektivet, vars syfte är att ha en avskräckande effekt, en krigsavhållande förmåga. Det fokuserar på mer än krisberedskap. Det fokuserar på att vi ska klara att upprätthålla verksamhet och fungera i krig. Det måste genomsyra hela samhällsstrukturen och perspektiven i det samlade ledarskapet. Och här finns det mycket som har gjorts de senaste åren. Jag märker ute i kommunerna att intresset, engagemanget, förståelsen och ledarskapet för de här frågorna lokalt ökar och stärks. Det är fantastiskt viktigt och roligt att följa. Insikterna utvecklas. Men det här behöver gå vidare för område efter område. Vi behöver en gemensam förståelse om varför det här överhuvudtaget behövs i vår tid. Säkerhetsläget motiverar därför ett högt tempo, inte minst på det civila försvarsområdet. Och vi står därför bakom fortsatt försvarsberedningens första delrapport, givetvis också den andra, att vi behöver en finansieringsplan som sträcker sig på längre sikt för det civila försvarets uppbyggnad. Och några punkter kopplat till detta. En betydande del som försvarsberedningen skriver om, det är försörjningstrygghet. Det handlar om livsmedelsförsörjning, mat, det behöver vi varje dag. Vi behöver också producera mat och vi behöver öka den möjligheten i Sverige att klara omställning i olika delar av året. Vattenförsörjning, elektricitet, kommunikationer, värme. Väldigt stora utmaningar och sårbarheter och mycket görs nu för att inventera och planera. 700 miljoner nämner ju vi i beredningsrapport kopplat till livsmedelsområdet. Och det här är en av prioriteringarna för Centerpartiet, att få en stark försörjningstrygghet och att detta ska fungera i hela landet. Sen har vi befolkningsskyddet, oerhört stora utmaningar och också resurser som finns och behöver kompletteras men också utvecklas vidare, inte minst i befolkningstäta områden. Och avslutningsvis så är det här med försvarsvilja, folkförankring, elementärt och grundläggande. Och det har genomsyrat beredningens arbete, att det här måste vi arbeta kontinuerligt med. Och då är ledarskapet, det samlade ledarskapet och möjligheterna och förutsättningarna att faktiskt ta breda överenskommelser oerhört väsentliga för det kommande beslutet. Tack. Tack så mycket. Jag börjar med ordförande för försvarsutskottet. Du säger att du känner en betydande oro att det civila försvaret och det militära går i otakt. Mm. Vad menar du att det skulle leda till? Vad blir konsekvenserna? Men så här, jag välkomnar starkt att Försvarsmakten har pekat på hur viktigt det civila försvaret är och att Försvarsmakten själva inte kommer att fungera om inte det civila försvaret fungerar. Så det är liksom en fundamental byggkloss på det. Sen är det bara så att det är underlag som vi behöver få in till propositionen här, bland annat hur man ska utforma civilområden, civilbefälhavare över det. Den utredningen kommer inte att vara klar tills dess att proppen ska komma på riksdagens bord. Och det tycker jag är djupt olyckligt. Och det är regeringen som äger den här frågan och regeringen måste se till att riksdagen har ett fullgott beslut och fatta ett totalförsvarsbeslut. Inte bara på de militära delarna utan också på de civila delarna.
Men tror du att propositionen blir försenad eller tror du att den blir uppdelad i två? Eller vad tror du blir konsekvenserna om den här otakten inte kommer i takt? Jag tror att du ska ställa den frågan till regeringen och inte till mig. Jag är ordförande i försvarsutskottet. Nej, men din oro grundar sig i något? Att vi inte har ett komplett underlag att faktiskt fatta beslut på de här. Både när det kommer till utredningsuppdragen. Sen har jag respekt för att det här är extremt svåra frågor. Inte minst skärningen mellan det privata och det offentliga. Det gamla totalförsvaret, då hade staten mycket större rådighet och inflytande än vad vi har idag. Jag har respekt för att det är svåra frågor är kopplat till statsstöd och konkurrensneutralitet. Men vi måste komma framåt. Jag kan konstatera att andra länder kommer längre än oss. Mm. Den här frågan ställer jag till er alla eller den som vill svara. Du talade nu, Paul, om näringslivets roll i den här. En stor del av ansvaret för det civila försvaret kommer att landa i näringslivet. Och precis som du var inne på, tidigare fanns det ju televerk. Det fanns bara offentlig sjukvård och så vidare. Hur gör man med alla de bolag som till delar eller helt är utlandsägda? Där det alltså finns utländska intressen i de bolag som ska värna svensk motstånd. Vem vill svara? Ja, Hanna. Nej, men jag ska faktiskt tillåta mig att ge ett väldigt politiskt och väldigt vänsterpartistiskt svar på den. Vi måste sluta och se till att vi säljer ut den typen av verksamhet. Det är faktiskt så. Vi har gjort alldeles för mycket i att faktiskt förlora makten över vår egen, det som är viktigt i ett samhälle, alltså det som är den samhällsviktiga verksamheten. Jag var och kampanjade i förrgår i min hemstad Helsingborg där man var på väg att sälja ett energibolag där 96% av befolkningen sa nej. Det är ett väldigt klokt beslut att inte sälja ett energibolag därför att precis den typen av verksamhet måste vi som det offentliga ha rådighet över när någonting går illa. Så det är någonting som jag som vänsterpartist såklart hela tiden pratar om, men det är någonting som också är intressant i de här sammanhangen även både på kommunal och på riksdagsnivå. Därför att det här är ju saker som vi pratar om hela tiden. Vad händer när vi säljer ut en hamn till exempel? Daniel Bäckström, du viftade. Ja, det finns ju ytterligare aspekter på detta. Det är ju hur beroende vi är av företag i andra länder för att klara våra förnödenheter. Och i kristid så har vi ju sett senaste månaderna, eller i fredstid, alltså nyligen har vi ju sett hur oerhört väsentliga delar i sjukvården inte har kunnat genomföras på grund av olika effekter av upphandlingar. Och tittar man på läkemedelstillgång till exempel så sitter vi ju i ett beroende av inköp och leverans från utländska företag. Och oavsett om de finns fysiskt här eller i andra delar av världen så är det ju oerhört väsentliga frågor som behöver att jobbas med. Sen har vi oerhörda möjligheter och vi har ju specifikt pekat på vikten av att jobba tillsammans, näringsliv, privata aktörer och det offentliga för att hitta lösningar framåt. Och det pågår mycket arbete men mer behöver göras. Och det här är ju frågor som vi kommer leva med. Och det löser ingenting att säga att det offentliga ska göra det, utan det är ju tillsammans och också att hitta goda exempel och också utvecklingspotential tillsammans med privata aktörer så vi kan hitta nya moderna lösningar, vilket vi pratar om. Ska de företag få betalt som levererar tjänster till staten i då fredsbevarande eller syfte? Vem? Janine, du viftade. Du kan få den frågan som ovanpå. Ja, men det tror jag väl att företag ska få betalt för de tjänster och varor som de producerar. Men det är ju här man måste hitta var balansen kommer att ligga och hur man samarbetar om det här. Daniel var inne på stärkt försörjningstrygghet och det tror jag är en viktig sak här också. Om man tittar på till exempel energifrågan som ju kan bli oerhört viktigt i en kris naturligtvis. Och ju mer vi använder egna svenska resurser när vi bygger ut det förnybara elsystemet så minskar vi ju också den här sårbarheten. Så det är en viktig del, men också naturligtvis livsmedelstryggheten. Så det är viktigt. Samtidigt så ser man att det slår ju till mot Sverige också. Torkan förra sommaren blev ju ett oerhört tydligt exempel på när det var väldigt, väldigt svårt för djurägare att få fram mat till sina djur. Då måste man ju också ha system som fungerar där man har ett internationellt samarbete och samverkan och se till så att man inte bara, vi ska se våra resurser och använda dem betydligt bättre, men vi får inte heller tro att en slags isolationistisk politik i det här utvecklingen av det civila försvaret är det som kommer bara att finnas, utan man måste ju också kunna se att vi kan hitta lösningar tillsammans med andra även när det gäller de här delarna. Paul Jonsson, du får sista ordet.
Ja, tack för det. Ersättning, det beror på vilket lagrum och ifall det är höjd beredskap eller inte. Har vi höjd beredskap, då har vi jättestor rådighet även över det privata. Annars, om jag bara och konträr här för Hanna, jag tror inte på någon stor rollback från privatisering, utan mycket av detta handlar om kravställning och upphandling på det privata. Jag tror kanske inte att vi kommer att kunna bygga ut den statliga delen så som det var förr. Tack alla fyra. Och då är det dags för den andra delen av försvarsutskottet att komma upp på scen. Då måste jag ta här. Och då ska vi fokusera på det militära försvaret. Och då ber jag Niklas Karlsson, som är vice ordförande i försvarsutskottet, socialdemokrat. Roger Richtoff, ledamot, sverigedemokrat. Mikael Oskarsson, kristdemokrat. Och Allan Widman, som är liberal. Och senior, får jag faktiskt säga. Tack. Och då också till er vill jag ge ordet. Och då börjar vi från andra hållet. Och vi börjar hos Allan Widman. Tack så mycket. Militärstrategiskt är Sverige en ö. En motståndare har alltid antagits att komma på eller över Östersjöns vatten. Och det är när han befinner sig där som han är som mest sårbar för våra fjärrstridskrafter. Och detta förhållande gör förmodligen att för all framtid så kommer flygvapnet och marinen att dominera vårt materiellanslag. Igår sa Oskar Jonsson, stående just här, att när vi utformar vårt försvar så måste vi fundera över vad uppfattar Ryssland som avskräckande. Jag håller med honom. En tydlig trend, numera globalt, är att stormakter inte vill gå in på marken. Både Libyen och senare Syrien är talande exempel på detta. Och Ryssland minns säkert fortfarande både skogsbröderna i Baltikum efter andra världskriget och Mujahedin i Afghanistan. Och av detta skäl så måste det svenska skalförsvaret kompletteras med en armé av viss betydenhet. Kompletteras med djup och uthållighet. Hur man än räknar har Sverige långt fler stridsflygplan än vad vi har fälthaubitsar. Detta är en mycket originell mix. Inte minst för ett land som till ytan är ett av Europas största. Avskräckning är krigsavhållande och därför måste, som Peter Hultqvist framhöll redan förra året, försvarsbeslutet 2020 bli markstridskrafternas beslut. Tack. Och då får du ordet. Tackar. Ja, det är glädjande att vi i alla fall nu på försvarskonferensen inte är ensamma längre som vi var. Vi backar en 6-7 år. Nu är alla partier med för att stärka försvaret. Det tycker jag är väldigt glädjande. Och ett bevis på det här är ju då, ursäkta att jag inte börjar med köghet. Jag glömde bort det. Nåväl. Och royalister. Men Försvarsmedens rapport som vi undertecknade där, det gjorde vi därför att den rapporten är bra. Det tror jag mig vet att även Försvarsmakten tycker. Och sen sägs det ibland att man inte ville från Socialdemokraterna förbinda sig om pengar. Men den avvikelsen som finns där, det är inte en del av rapporten, så att det är klart. Alltså när vi undertecknar rapporten är det att vi anser den vara väldigt bra och den är bra. Avvikelser som man har, det står det att det inte är en del av rapporten. Den är bra och den är framfört bra, tycker jag, att försvarsministern som vi tycker gör ett mycket bra jobb. Det kan jag också säga faktiskt, har jag sagt i andra sammanhang. Nåväl, vi vill nu fullfölja den här försvarsberedningen, men vi är helt som Socialdemokraterna säger, nästa vecka börjar vi den 22. Då går vi igenom och analyserar vad är diskrepansen mellan Försvarsmakten och det som vi har kommit fram till i beredningen.
Det är först när den är klarlagd och vi förstår detta som man kan ta ställning till vilka medel som ska tillföras eller andra förändringar. Vår linje är att fullfölja försvarsberedningsrapport. Och vi lägger ju själva, så slutar ju försvarsberedning 2025. Men vi lägger ju budgeten i vårt parti till 2030. Då ska vi upp till 2%. Och vi vill att Försvarsmakten ska ha en långsiktighet så att man ska veta att fram till 2030 så disponerar vi de här pengarna kommer att anslås. Långsiktigheten tror vi är en nyckel i det här sammanhanget. Och därför vill vi göra detta. Efter 2030 så är vi beredda att gå upp till 2,5% under en viss tid för att sen gå ner och lagstifta om att försvarsbudgeten över femårsperioderna inte ska understiga i snitt 2%. Det är vår långsiktiga inriktning på den delen. Och sen får vi se vad vi kommer fram till efter detta. En annan viktig sak som vi från vår sida tycker det är att vi måste nu hitta någon form av nationell handlingsstrategi för att få med svenska industrin på ett helt annat sätt i försvarsplaneringar, den tekniska utvecklingen. Där måste man nog ta tag i detta ordentligt så att vi inte går parallella spår här. Där tror jag det finns en hel del att göra och det återkommer vi till. Den här tiden är alldeles för kort för detta. En annan budskap är ju armén ska förstärkas. Ja, vi behöver ett förband även i Mellansverige som det framgår i försvarsberedningsrapport. Och det vill vi också fullfölja och vi kommer att tilldela de medel som finns. Och igår nämndes det 92 miljarder. Och jag tror mig förstå hur Moderaterna har tänkt det. För att 84 miljarderna som det står i försvarsberedningen lägger vi där på den civila delen på motorskraften. Ungefär 4,2 miljarder. De har väl fått 400 miljoner ungefär tror jag. Lägger man dem på 84, lägger man sen på motståndskraften som vi gjorde nu och så lägger du på priskompensationerna, ja då landar man uppe på 92 miljarder. Ja. Men vi förhåller oss nu till 84 miljarder i det första steget. Tack så mycket. Mikael Oskarsson. Kungliga höghet, kära vänner. Just nu så pågår det ett krig i östra Ukraina. Visserligen lågintensivt, men det är ändå 10 personer dör per månad. Och i försvarsberedningen så var vi där i våras. Och jag kommer aldrig att så länge jag lever glömma det här sjukhuset vi besökte och såg de här skadade, svårt skadade soldaterna. I Sverige är vi lyckligt lottade. Vi var utanför krig i väldigt många år. Och så ska det förbli. Men det är ingen naturlag att så ska ske. Vi måste stärka vårt försvar, både civilt och militärt. Och idag så är vi har ett bra försvar, men det är för litet. Vi har för dålig krigsberedskap. Och vi sa ju i försvarsberedningens förslag att vi ska kunna möta ett väpnat angrepp, för det kan inte uteslutas. Och därför har vi ju då, jag har varit med i försvarsberedningen, var Kristdemokraternas representant, vi har jobbat fram ett väldigt bra förslag, avvägt förslag mellan armén, marinen, flygvapnet. Men det är ingen alla karte. Detta ska genomföras. Och då kommer det koka ner till 3 punkter som för Kristdemokraterna som ett försvarsvänligt parti och som också vill föra in detta med kommande generationer. Även om folk säger, nu rullar den eviga freden in. Tror de inte. Utan Sverige som är näst största landet till ytan måste ha en grundläggande försvarsmål. Det här får man aldrig ge avkall på i framtiden. Man får aldrig göra om de misstag som har begåtts. Och därför då så finns det 3 punkter. Väldigt enkla som jag tror alla kan hänga med på. 1,5% av BNP måste vi satsa 2025. Oavsett om det handlar då på 86 miljarder eller 93 miljarder. Låt oss hålla fast vid 1,5% av BNP. Sen måste det fortsätta. Vi måste få prata. Vi har varit så energiska i att driva ner det svenska försvaret. Nu måste vi ha långsiktigt 10 års perspektiv på att bygga upp det igen. Och då måste vi säga 2% av BNP. Precis som övriga grannländer redan har kommit upp till, är snabbt på väg till, så måste också Sverige komma in upp till senare 2030. Då kan vi behålla långsiktigheten och se till att vi tar de här besluten, tittar på 2030 och se till att vi kommer upp, att brigaden uppfylls och också kan ta höjd för att, som jag ser det, i nästa steg bör vi ha en fjärde brigad i Mellannorrland så att vi kan se till att bli via Trondheim, sannolikt som hjälpen kommer om det värsta skulle hända.
Så vi behöver genomföra det här, vara inriktade på att inte försinka och fördröja, utan så snabbt som möjligt nu få det här gjort, tidigarelägga, så att vi kommer upp i en försvarsförmåga. Att inte göra det är ju att spela hasard med något så viktigt som Sveriges framtid. Och Peter Hultqvist, försvarsministern, hade väldigt fint tal här. Nu måste det bli verkstad, nu måste det genomföras, för Sverige är värt att försvara. Tack för det, och då skulle jag till slut vilja ge ordet då till vår socialdemokratiska ledamot i försvarsutskottet. Tack så mycket. Jag har blivit ombedd att lämna några personliga reflektioner, hur personliga de nu kan bli i egenskap av vice ordförande i försvarsutskottet. Vi har ju under gårdagen fått en förtjänstfull redovisning om hur det säkerhetspolitiska läget har förändrats över tid och blivit allt sämre. Georgien 2008, Ukraina och Krim 2014. Och i en artikel i Helsingborgs Dagblad uttryckte sig Annika Nordengren Christensson på ett, tycker jag, förtjänstfullt och kärnfullt sätt i en artikel strax innan Folk- och försvarskonferens, när hon sa att osäkerheten har blivit större. Inga ljusglimtar syns. Och precis så tror jag det är. Vi ser hur diskussionen och hur man nu funderar på kontrollen över farlederna, inte minst Arktis. Vi ser en antivästpolitik, vi ser auktoritära tendenser, vi ser upprustning i vårt närområde och så vidare. Det här har inneburit att vi sedan 2014 har gjort stora ekonomiska tillskott till försvarsmakten för att stärka vår nationella försvarsförmåga. Men det har också inneburit, vill jag påstå, att vi har ändrat perspektiv. Där vi har gått från ett perspektiv om krishantering till en totalförsvarstanke. Den här utvecklingen måste fortsätta de kommande åren. Och där måste försvarsberedningens väl genomarbetade rapporter ligga till grund. Både när det gäller de säkerhetspolitiska bedömningarna och de försvarspolitiska prioriteringarna. Och därför måste försvarsberedningens rapporter ses i sin helhet. Jag har två saker som jag särskilt funderar över inför det kommande arbetet. Den första är vår förmåga att absorbera de stora ekonomiska tillskott vi nu är överens om. Det är viktigt med ett effektivt resursutnyttjande. Vi måste ställa samma krav på försvarsmakten och de myndigheter som ligger under vårt ansvarsområde som vi ställer på andra myndigheter. Det andra är personalförsörjningen. Vi behöver stärka den rejält och vi måste göra det fort. Det handlar om stridstrupper, officerare, tekniker och andra yrkeskategorier. Avslutningsvis så vill jag understryka det som försvarsministern också i sitt anförande framförde. Förmågan att möta det väpnade angreppet måste vara dimensionerande för det arbete som ligger framför oss. Tack, Mikael Oskarsson. Jag skulle vilja, både du och du, ni talade båda om, du talade om det här ingen alla kart, och du talade om försvarsberedningen måste genomföras i sin helhet. Vad betyder det? Alltså, försvarsministern har sagt att det här är en process, vi måste, det här är liksom inte färdigt, vi måste samtala mera, vi måste räkna mera och så vidare. Antag om försvarsberedningen som ska genomföras i sin helhet faktiskt inte stanna inom den budgetram som finns idag. Vad gör ni då? Ja. Ja, jag tror att vi måste se att vi har inte all tid. Ibland så kan man få intrycket att vi har all tid. Och det tror jag man tänkte också på både 20-talet och 30-talet att man hade allting, men det hade man inte. Och jag tror att det är viktigt nu att se till att det här inte bara blir diskussionsunderlag, utan att det här genomförs. Och vi hade ju med expertmyndigheterna, det är med Försvarsmakten, MSB och andra i vår grupp. Och det här är väldigt väl avvägt förslag. Och då så måste vi hålla styr på det som står också. Vi var överens om att det här 1,5% av BNP 2025. Och sen finns det ju faktiskt en politisk majoritet i riksdagen som vill fortsätta det här upp till 2%. Och det måste ju få genomslag i beslutet också. Är min och Kristdemokraternas uppfattning. Mm. Och vad säger du? Jag tror det är viktigt att vi inte fastnar i en diskussion om att de stora anslag som vi nu ser framför oss inte räcker till. Det här är stora anslag. De har ett historiskt, också historiska mått. Jag är övertygad om att det går att hantera försvarsberedningens rapporter i en helhet i de diskussioner som ligger framför oss. Det viktiga då är att inte låsa fast oss i några positioner utan vara öppna och kunna diskutera. Jag är helt övertygad. Det ligger i våra händer. Och om vi bara vill så finns det också förmåga att komma överens och leverera en inriktningsproposition som kommer att se till att vi kan dimensionera vår förmåga framöver utifrån ett väpnat angrepp.
Allan Widman. I Försvarsberedningens senaste rapport så utbredde sig beredningen i ganska långa ordalag kring materiellutvecklingen som alltid har dragits med vissa problem. Och vi lanserar ett nytt begrepp där som heter design to cost. Att om man slår i de ekonomiska ramarna, då får man helt enkelt rätta munnen efter matsäcken och hitta lösningar som gör att det ryms inom de ramar som gäller. Därmed inte sagt att man kan utesluta, jag vet att försvarsministern gärna vill utesluta omförhandlingar och ska säga, kontinuerliga förstärkningar, men det är nog dessvärre kanske inte alltid möjligt. Roger Ristoff. Ja, jag tycker att det är helt rätt att göra den här analysen först nu som sades här förut. Det är, vi kan spekulera hur mycket vi vill på att hur mycket pengar saknas och inte. Nu börjar vi, låt oss genomföra detta som sagts här. Därefter så kommer ju, vi har ju vår inriktning klar. Att vi vill fullfölja det här. Om det saknas 25, 30, 35 miljarder. Vi lägger till 2030 med 2%. Och det ska då disponeras. Alltså kan vi fullfölja den här rapporten fullt ut. Det som är en annan sak som inte tas upp. Det är att man bör nog fundera på vilka materialbeställningar man måste göra redan nu. Nu måste man gå in och titta på vilka materialbeställningar för att det ska kunna levereras. En del före, men sannolikt väldigt många, till exempel robotsystem på korvetter och så vidare. Det kommer inte levereras från efter 2025 förmodligen, men det måste läggas beställningar tidigt nu. Tack. Niklas Karlsson, hur ställer du dig till de här kraven på en större långsiktighet, en längre långsiktighet? Vi ska redan nu spika 2% av BNP inom 10 år. Ja, som de flesta känner till så är jag tveksam till att ha ett BNP-mått som styråra. Det måste ändå vara det väpnande angreppet som dimensionerar vår försvarsförmåga. Och det kan ändå över tid förändras. Den kan vara 2,2%, den kan vara 1,7%. Därför att det där är ett förmögenhetsmått. Men vi kan inte gå in på den just nu. Men däremot, vår inriktningspropositionen handlar ju i första hand om att lägga fast inriktning fram till 2025. Här finns en överenskommelse mellan regeringspartierna, Centerpartiet och Liberalerna. Om den där diskussionen sen utvecklas till att också fundera över tiden efter 2025 fram till 2030, det får väl utvisa sig. Men jag ska inte utesluta det, men det får väl bli föremål för de diskussioner som ligger framför. Mikael Oskarsson, samma fråga. Jag tror ju att det kommer tillbaka till det här med långsiktigheten. Alltså vi var alldeles för energiska i här landet att riva ner och bränna upp, förstöra försvarsförmåga. Nu ska vi inte göra om det, men vi måste vara, jag tror alla i det här rummet vet om att det tar tid att bygga upp förmåga. Det görs inte så här, det skulle man önska, men det tar tid. Och då behöver vi ta höjd, vi måste minska ledtiderna. Det tar tid att rekrytera personal och jag tror alla här förstår, det blir ju vansinnigt att bara, sen är ni på 2020, vi ska bara titta till 2025. Det går inte. Det är inte hållbart vare för svenska folket eller för omvärlden. Vi måste se längre och vi måste också göra åtaganden ekonomiskt. Och det vore en sak om vi bara hade hela världen. Vi har Donald Trump, men vi har också Barack Obama långt före det som pratade om att 2% tycker ni i Europa att det är tuffare läge. Då kan inte ni titta bort. Det finns inga free riders. Vi måste betala. Och det här är en försäkringspremie. Din åsikt är klar i denna fråga. Allan Widman får... I någon mening så måste man ju komma ihåg att det fortfarande är regeringsformen som styr det här landet. Vi kommer att ha 3 riksdagsval innan vi når 2030 och det är väldigt, väldigt svårt tror jag ens för de yngre i den här panelen att förutse vad det kommer att föra med sig. Jag håller med delvis Niklas om att det kan kännas konstigt att mäta med ett BNP-mått. Men de facto är det så att alla våra vänner runt omkring Sverige, de använder detta mått. Och det är av det skälet som det blir väldigt viktigt. För det är ett bevis för i vilken utsträckning Sverige vill hjälpa sig självt. Och därmed också kunna räkna på hjälp från andra. Jag skulle vilja byta spår nu. Nu har vi talat om försvarsberedningen. Jag skulle också vilja föra in samarbetet inom EU i den här diskussionen. Och då gäller det både militär materiellt samarbete men också säkerhetspolitiskt samarbete. Är Sverige tillräckligt offensiva eller har vi en klok och sund hållning relativt
de strävanden som finns framförallt från Frankrike i EU. Vem vill ta ordet? Ja, det vill ni allihopa. Du får börja. Ja, alltså det är ju väldigt bra att regeringen har tagit olika initiativ med samarbete med inte minst med Storbritannien. Det är ju ett stort flygsamarbete. Men jag tror att alla förstår att det här kommer att kosta pengar. Så vi kommer tillbaka till det här med pengar igen. Det kommer inte räcka till. Men sen är det också så att Sverige, för att säga det rakt ut, samarbete inom EU är ju bra och någonting vi är för Kristdemokraterna. Men Sverige borde ju också bli medlem i NATO. Det är mycket bättre att förbereda sig med sina vänner i lugn och ro än att behöva improvisera om det värsta händer. Så att det är visst bra med europeiskt samarbete, men Sverige borde också uppgradera det partnerskap vi har och bli en fullvärdig medlem i NATO. Roger Ristoff. NATO är hjärndött. Det sa ju Macron, din blivande partner, bland annat. Ett visst medhåll från Tyskland också. Jag delar den uppfattningen. Jag tycker att det säkerhetspolitiska läget skulle försvåras. Jag tror att vara en stark försvarsmakt, gärna i försvarsförbund med Finland på sikt. Norge har kommit in här. De här trilaterala avtalen kommer att stabilisera säkerhetsläget i vår del av Europa. Och jag fick stöd för den tanken när jag hade äran att träffa Hans Blix. Det var hemma hos honom. Han delade den säkerhetspolitiska bedömningen och det gör ju att det stärks också. En annan sak är ju att om man tittar på försvarssamarbetet, om man hinner nu detta, så har ju vi gjort en positionsförflyttning där vi tidigare sa nej till PESCO. Alltså det försvarssamarbetet, vi sa nej till EDF och den här fonden där. Skälet till detta är ju helt enkelt att Juncker då, han hade ju som mål att det skulle bli en gemensam armé. Det var ett av skälen till att vi sa nej då till att vara med. Det andra var tredje landsproblematiken. Svensk försvarsindustri är inte uppbyggt som Frankrikes statliga ägande. Och det ville man stänga ute då svenska företag för deltagare i de här projekten. Det börjar försvinna ut nu. Sen har vi haft möte med industrin och efter de samtalen så har vi ändrat oss och EU ändrat oss och utrikesutskottet har ändrat sig och partiledningen har då ändrat sig. Och det är ju industrin har påverkat. Vi har stor glädje av att vara med här. Och då har man redovisat detta på många tänkbara sätt för oss. Därför har vi gjort positionsförflyttningen. Och där tror vi att vi kan ha för svensk försvarsindustri framgångar. Fortsatta stora framgångar. Och det är skälet. Du ska få ordet. Jag plockar upp tråden här bara lite. Men svensk försvarsindustri är ju i stor grad samarbete med två medlemmar. Eller Storbritannien som lämnar och USA som inte är med. Ställer här till ytterligare bekymmer. Ja, det är klart att det gör. Och jag är väl glad över att London på alla sätt signalerar att just på försvars- och säkerhetsområdet så oavsett i övrigt så kommer man att sträva efter ett fortsatt gott samarbete med Europa. Just nu är omvärldsläget sådant att oavsett var man diskuterar säkerhet i vårt närområde, om det är EU eller någon annanstans, så bör Sverige vara med vid bordet. Det är en grundläggande regel som vi bör tillämpa. När det gäller PESCO och Försvarsindustrifonden så har Sverige haft en trög start. Det börjar nu bli något bättre och jag hoppas att tempo kan ökas ytterligare. Oavsett om vi deltar aktivt eller inte i de här samarbetena så kommer vi få vara med och betala. Och ju mer framåtlutade vi blir, ju mer aktiva vi blir, desto mer pengar kommer tillbaka till det svenska försvaret. Niklas Karlsson, vill du lägga till? Jag tycker att Sverige har varit på tå i det internationella samarbetet. När det gäller det strukturerade samarbetet PESCO så finns det 47 projekt. Sverige deltar i 7. Vi har observatörer i 12. Vi har varit aktiva för att säkerställa svenska intressen, både i EDF-en, alltså fonden, men också i PESCO. Vi tar nu mått och steg för att närma oss det franska initiativet, European Intervention Initiative. Samarbete är viktigt för vår förmåga och vi tecknar det genom bilaterala avtal och det ska vi fortsätta att göra. Mikael Oskarsson. Ja, det är väldigt viktigt att också den här försvarsfonden är ju någonting som om 4 år så börjar komma inbetalningskort på låt säga 600 miljoner om året. Och då får vi ju se till nu då att det verkligen blir så att det blir tredje land, så att det blir avtal som gör att inte svensk försvarsindustri hamnar utanför. Och sen vill jag bara säga här till Ristoff att det är trevligt att du fika med Hans Blix. Men det är faktiskt så att vara medlem, alltså finns försvarsarbete jättefint, men det är inte avskräckande nog. Och därför så behöver vi faktiskt
ta steget fullt ut och bli medlemmar i NATO. Du får sista ordet, Roger. Ja, jag behöver inte gå emot Mikael Oskar. Så jag tror att det är väldigt viktigt att man ser då, vi tittar på Frankrike som har en uppbyggnad av sin försvarsindustri helt annorlunda. Men nu får man ju problem. Vi har ju ställt frågor när vi har varit runt i försvarsberedningen. Hur ser ni på att stänga ute till exempel i USA med Donald Trump och säga du är inte välkommen in eftersom ni har ägare i svenska företag? Det är ingen bra strategi. Och likaså Storbritannien nu. Dessutom äger ju de här företag eller länderna även företag i Frankrike. Hur ska man göra med dem? Det här börjar luckras upp nu och här finns det framgångar. Nu öppnas ju nya områden på ubåtssidan, sensorsidan. Och här tror jag säkert att regeringen kommer ta initiativ att vara med de här. Där Sverige har spetsteknologi och många andra företag. Inte bara Saab utan det NKG höll jag på att säga, för de nya flygmotorerna, Hägglunds och så vidare. Det finns massor att göra här. Tack för ordet. Tack, ni fyra. Nu har vi lyssnat på försvarsministern, vi har lyssnat på försvarsutskottet, vi ska snart lyssna på ÖB. Vi hade en lång rad intressanta dragningar igår. Och en som brukar ha koll på läget och lyssna efter både där det haltar och där det saknas och där det förstärks, det är Annika Norgren Christensen. Du är försvarspolitisk expert, du har en bakgrund i försvarsberedningar som den miljöpartist du var när du satt i försvarsutskottet. Jag vet att du har tänkt ganska mycket på under den senaste veckornas debatt och samlat ihop dig. Varsågod. Tack så hemskt mycket. Tack ska ni ha. Jag ska försöka göra detta någorlunda strukturerat. Det är ju alltid så mycket bollar som ramlar ner efterhand som man lyssnar noga. Jag skulle vilja börja med att säga att vi är i en tillväxtfas militärt och civilt och det har vi inte varit på länge. Vi har övat oss på nedläggningar, på att skära ner, ta bort, eliminera kunskap, verksamheter och så effektivt som någon nämnde tidigare. Och få som nu är inblandade i den här tillväxten har varit det förut. Och det gäller både på den civila sidan och den militära sidan. Och man har varit van då vid att prioritera svårt och krångligt och omständigt på väg ner i förmåga. Och nu ska man göra prioriteringar på väg upp istället. Och detta skapar särskilda våndor och det är nog paradoxalt nog så att det är svårare än motsatsen. Svårare än att lägga ner. Jag hör en försvarsminister här idag som är djupt oroad över vårt säkerhetspolitiska läge. Och som har insikt i hur mycket som krävs av oss som land för att hålla ihop i en situation när vi måste göra det för att möta den här omvärldsutvecklingen. Och jag tror att det är därför, och nu vågar jag knappt titta på Peter Hultqvist där, men jag tror att det är därför som gör att han kan reagera på diskussioner som liksom politiska utspel eller några miljoner av miljarder hit och dit som att det är trams i relation till de här storheterna som pågår liksom utanför och som berör vårt land. Jag ser försvarspolitiker på scenen som har bestämt sig. De vet vad de vill och de har förhandlat färdigt om det, enkelt uttryckt. De vet vad de vill med försvarets utveckling, om det civila försvarets ambitionsnivå. Och de har fått med sig sina partier på de här ekonomiska tillskotten som nu kommer. Som då, för att använda vad som har sagts från scenen här, med historiska mått mätt, med svenska historiska mått mätt, är väldigt stora. Och därför blir det både försvarsministern och dessa försvarspolitikers perspektiv ganska orättvist då när de i dragkamp med andra angelägna verksamheter får höra att det räcker ändå inte på det här området. Det duger inte, det måste gå snabbare, det måste vara mer pengar och sådär. Och då får de den kritiken och då tycker man att det är lite orättvist när man ändå har liksom kommit på en sån bit på vägen som man har gjort. Men vi är bara i början på den här tillväxtfasen och vi träter om inriktningen framåt. Vad vi ska göra, när vi ska göra det, hur vi ska göra det. Och detta är 6 år efter ockupationen av Krim. Det är 12 år efter Georgien och 13 år efter att försvarsberedningen skrev sitt lackmustest som visade ett starkt utslag året efter. Vi jämför oss med oss själva och det tror jag är en del av problematiken. Var vi befann oss civilt och militärt då, ganska nyss. Och då har vi vuxit sedan dess och blivit bättre. Och då är vi stolta över det. Men vi jämför inte oss lika gärna med omvärlden. Och det är en del i problematiken. Det är inte vi som bestämmer hur vi uppfattas. Hur vår styrka uppfattas. Hur vår avskräckning uppfattas.
Och om vi har blivit bättre än tidigare eller inte, det betyder inte i det sammanhanget allt så som det gör i vår egen debatt. Vi kan alltså skydda vår digitala infrastruktur till exempel lite bättre än tidigare, men om en angripare ändå tar sig in och hämtar ut den information man behöver för att skada oss, då hjälper liksom inte det, för att ta en liten enkel parallell. Igår såg vi hur relationen tajtades till mellan Försvarsdepartementet och Utrikesdepartementet. Ser vi nu då ett ökande avstånd mellan riksdagen och Försvarsmakten? Frågetecken. Så kan det ju uppfattas vara om man tittar på den offentliga debatten. Då kan man få den bilden. Har Försvarsmakten inte begripit vad politiken vill? Förstår man inte det? Och har politiken inte begripet bodelningen, hur den bör se ut mellan professionen och politiken? Och jag ska försöka förklara vad det kan bottna i möjligen då. Kan det vara så att det är två på något vis kompetensområden som möts här och gnids mot varandra? Eller grundläggande uppgifter rent av som står lite grann emot varandra här. Politiken har bland annat ansvar för att hålla riket utanför krig. Att vi ska vara krigsavhållande, som jag tror Allan Widman nämnde. En angripare ska tycka att det är för stor kostnad både i tid och i ansträngning att begå de här angreppen mot vårt land, att ge sig på oss. Och politiken har också ett ansvar för att om vi ska ta emot, alltså våra egna intressen ska komma först. Om vi ska ta emot stöd militärt för oss själva eller för vårt närområdes skull, så gäller att vi har kapacitet att inte bara avfärdas och säga att okej, nu kommer vi vilja göra det här på ert territorium. Flytta på er. Vi måste ha en sån förmåga och kapacitet så att vi blir efterfrågade på ett annat sätt i en sån situation. Och det är politikens uppgift. Försvarsmakten däremot brottas då med att inom tilldelad ekonomi, utifrån en politisk ambitionsnivå som är väldigt hög, ge sitt bästa militära råd hur vi utifrån slagfältsperspektiv ska vinna en duellsituation, bland annat tekniskt. Och det är den professionen. Och vi måste gifta ihop det här till en helhet. Och man måste förstå varandra bättre politiskt och militärt i de diskussionerna, tror jag. Så slutsatsen från igår, det är att det inte kan vara den ena eller den andra förmågan. Det kan inte vara det mer det hade vi förr, det borde vi ha igen. Eller spetsteknik framåt, framtid. Utan både och. Vi har inte råd att ta detta styckevis och delt och ställa förmågor mot varandra. Inte mellan civilt och militärt. Inte inom det militära och inte inom det civila området. Vi kan inte täppa till några sårbarheter och släppa andra, därför att det är vad vi också lärde oss igår, det som krävs att hålla ihop helheten. Det är skitjobbigt och det är jättedyrt att ta det här helhetsgreppet. Vi lärde oss av chefen Must igår och Gudrun Persson från FOI att angriparen kommer att använda de medel som fungerar bäst. Oavsett vad vi har planerat för eller vilken ordning vi tar saker och ting. Vi kommer slås där vi är som svagast. Det är där man kommer angripa oss. Och det kan då alltså inte handla om antingen eller. Och vi kommer behöva betala för en sån helhetslösning. En sån helhetsförmågehöjning i vår motståndskraft, civilt och militärt. Och till detta kommer då också vad säkerhetspolischefen sa. Och vi kopplar på det lite grann till den politiska diskussionen här idag. Vi måste ju skydda vår information, vår kritiska infrastruktur idag. Därför att hur ska vi annars klara nästa nivå, så att säga? Hur gör vi om komprometterande material kring personer som vi måste lita till i det skarpa svåra läget redan har hämtats ut? Om man redan har planterat bakdörrar i mjukvaran för vitala samhällsfunktioner, om samhället redan är så splittrat och man har det som ett verktyg som gör att ingen litar på vad myndigheterna säger, till exempel i ett läge där myndigheternas avsikt och budskap måste nå fram till befolkningen så att vi gör faktiskt vad de säger. Då spelar ju inte mycket annat av det vi planerar för i elandesbranschen någon roll. Så, men återigen, jag vill ändå sluta på den positiva noten och ta fasta på vad vi har sett nu på scenen från försvarsministern och från försvarspolitikerna. Viljan finns. Viljan finns också i Försvarsmakten, viljan finns i de civila myndigheterna nu, civila verksamheterna och i näringslivet som också vill dra sitt strå till stacken i detta. Så då ska vi inte förlora oss i en diskussion här om omvänd prioritetsordning utifrån tidigare nedläggningar, men nu är tillväxtläge, och slåss om delar när vi måste lyfta helheten och betala för det. Jättebra tycker jag, tack för den sammanfattningen.
Får jag bara fråga, du har ju varit med länge, följt det här länge. Jag kan slås av att när det handlar om planering för försvar så är det så politiskt detaljstyrt. Man till och med bestämmer var en viss utbildning ska ligga. Man säger inte ta hand om det här området, utan man säger ni ska ha exakt så här många stridsvagnar. Varför lägger man inte ett större förtroende på Försvarsmakten att inom en budgetram och med ett tydligt uppdrag bestämma mer av sin egen fördelning mellan resurser och mellan olika vapenslag och så vidare? Har du någon förklaring till det? Kanske, vi får se. En del av det tror jag är en liksom historisk förtroende, inte kris, det är alldeles för mycket sagt. Men man har haft olika problem efterhand som åren har gått med att politiken uppfattat att ja, nu har vi faktiskt bestämt oss, vi vill det här, vi är jättemånga som vill det här, vi är en majoritet som vill det här. Men Försvarsmakten har då inte riktigt levererat på det så som man har förväntat sig i den tidsperspektiv eller i den utformning man har tänkt sig. Och då är man orolig för att det sker igen när man nu har tagit det här kraftsamlande taget framåt. Och därför blir man extra noga med att i detaljnivå gå in på och slå fast de här detaljerna. Men jag tror också, vid sidan av det, och det har man kommit till rätta med på många sätt. Man kan till exempel inte hävda nu med den gamla ekonomiska diskussionen att Försvarsmakten inte har ordning på sin ekonomi. Det kunde man hela tiden använda förut, men det kan man inte längre. Men den andra sidan är det jag försökte beskriva någon slags olika kompetenser eller olika yttersta ansvar. Där politiken har liksom ett fokus, där är krigsavhållande förmågan. Vad gör vi kring värdlandsstöd och stöd till oss eller andra i vårt närområde? Hur fungerar vi då om vi ska själva bestämma över hur andra ska agera? Medan Försvarsmakten har fullt naturligt och helt rimligt liksom annat fokus. Och det är den skärningspunkten ibland där man får de här dissonanserna. Men vi har också hört här gång på gång om behovet av den här samlingen kring det gemensamma ansträngningen nu att tillväxa. Som återigen faktiskt många stycken är svårare än det motsatta. Tack, Annika Nordgren Kristensen. Nu är det paus, och det är paus till 14:25, och då ska vi lyssna till ÖB.